Tjena! Tjena! Gött! Hallå där! Så här går det tyvärr till när man filmar sådär, va? Det är ingen som skickar ner kameran automatiskt. Yo, yo, yo. Oj, oj. Tjena. Inte tjena. Alls något sjukt ställe här, allvarligt. Oj, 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 oj. Kolla. Du kladdade ner linsen i någon kall. Det var jag som skålade med den för fan. Joll. Vad charmigt med det här ljudet bredvid bara. Mm. Du gillar vika. Ja, jag gillar. Mycket trevligt, va? Mycket fin, mycket bra. Tänk vad BMXen tar en. Visst vet du. Det är trevligt. Hoj. Tjena. Tjena, tjena. Making coffee? Yes, I am making coffees. Loving this, yo! Jag borde kanske ha bytt klipp. Jävla freak. Loving this, yo! Loving your mama, yo! Det där är ingen scoutknut det där, eller? Det ser jag. Klassisk halknop. Utan hal. Fan dreglar ditt jävla mongo. Nu har jag. Ljuvligt. Bra. Det är väggen där, å andra sidan är kanske bra att sparka ner sig. Ja. Kolla. Här, tjenare! Ah, du gillar att dricka pilsner. Så jävla gott.
Ja, det känns nästan som man är hemma i Dalarna. Han har ju rattat ett par snäsen här året. Ja. Ja, det är fina kullar och dalar och ja, gräsmattor här, vet du. Här tycker man om. Vissa krabbar. Joho! Jag trodde jag aldrig. Doing the blog TV. It's an antelope making tail whips. He almost made it. Anus too big to do. Very good. Here comes big, big anus. Anus is bigger than mine. Very grander. Oh, very good tricks. He rolled like a master Spider-Man shit. Yeah. Ramla, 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 ramla. Det var nära i alla fall. Ja, men nu är du stygg. Är det bra? Ja, jag är med. Det är stilig. Yeah! Ett trick till då. Jag tvivlar ju, men... Han var nära. Yeah. Fullkomlig idioti är det. Det var den bloggen. Han kallar mig för Mulle. Stämmer ganska bra. Det var i alla fall våran hiking slash bike packing någonting vlogg. Hörs ju nästa. Hej hej. Ser du själv? Säg hej då. Hej då, Wafershitsky.